Vi är på lektion 18 idag och vi ska prata om evangeliet, men jag tänkte faktiskt börja prata lite om sanningen. Vad är sanningen? Och för mig så har jag egentligen hela min kristna resa trots att ändå handlat väldigt mycket om att söka sanningen med stort S. Jag har sökt den bland väldigt många inom citat stora kristna män och så vidare. Men det som ofta blir sanningen för oss är det som de flesta tycker och det man tidigare lärt sig. Men när man börjar reflektera över hur det faktiskt ser ut inom kristenheten idag, så kan man ju utifrån den sanningen som Jesus talar om, så kan man ju börja fundera lite grann. Var är den kristna enheten? Vi ser en massa tjabbel som pågår, och jag håller just nu på att titta på en serie om den kristna historien. Man ser hur mycket, hur oense de var i många centrala frågor. Det verkar liksom som det här mötet i Nicaea, att man fullständigt hade tappat bort den helige ande. För den helige ande är en, och har alla delar av den helige ande på den helige andes linje, ja, då blir det blir ingen osämja, det blir inte massa olika uppfattningar. Framförallt kanske inte de här viktiga frågorna som man faktiskt hanterar det där. Om vi tittar på oss inom kristenheten, så kritiserar vi och dömer varandra när vi istället borde älska varandra villkorslöst. Nästa fråga är, varför har vi fortfarande en massa sjuka bland oss? Varför skyr inte demonerna oss? De borde vara mycket mer rädda än vad de är egentligen. Varför är inte änglarna en naturlig del av vår tillvaro? Varför agerar vi och verkar vi inte som Jesus gjorde? Och varför ser vi inte mer av den helige andes manifestationer? Paulus skriver ju att jag har rätt utlagt evangeliet eftersom det har åtföljts av under och tecken. Är ni med? Alltså, när vi presenterar evangeliet så ska det också följa med under och tecken. Och vi ser en del, jag menar, vi ber för sjuka, och vi helade och så vidare. Vi ser massa saker, men jag skulle vilja se det här på en ännu högre nivå. Är ni med? Och sanningen, alltså Jesus säger så här, sanningens ande ska, han ska leda oss in i hela sanningen. Alltså det är ju den vägen, det är ju den heliga ande. Och vi är ju på väg in i den heliga andes tidsålder nu. Och jag tror att det Gud vill göra är att hjälpa oss var och en att tillsammans söka sanningen. För han vill lägga ner saker i våra hjärtan. Det är inte de stora ledarna, det är inte påven, det är inte de som ska ha sanningen. Det är du och jag. För Gud är alltså intresserad av oss var och en. Och som jag säger, jag har inte den kompletta sanningen, men jag tror att mitt sökande har fått Gud att visa mig helt nya saker som egentligen är ganska uppenbara, men som gömts bakom ett skynke av religion och kristen tradition. Jag försöker dela med mig av vad Gud visat mig, men jag vill också uppmana dig att tillsammans med helige ande söka sanningen. Jag tror att Gud vill visa oss olika saker, att vi tillsammans kan få tränga in i den djupa, äkta sanningen. Och det som är nyckeln till sanningen är den heliga ande och närheten och relationen med Gud. Och är du villig att gå den vägen? Den frågan kan bara du svara på. Inget annat. Så, jag tror det var förra veckan, så när jag hade en stund på morgonen tillsammans med Herren, så fick jag den här frågan. Om du skulle bryta ner evangeliet, vad handlar det om? Och då börjar man ju fundera här. Och varför kom Jesus? Och när man
liksom kommer ner till kärnan här, så är det egentligen relationen. Alltså Jesus öppnade upp relationen till Fadern för oss var och en. Tidigare har det varit som så att den vägen var inte öppen att ha direktkommunikation med Fadern. Det var Jesus som möjliggjorde det. Det gick inte innan. Men när Jesus gör detta så öppnar han. Det var alltså prästerna som kunde ha, profeterna kunde ha direkt relation med honom. Men det var där det var stopp sen. Det var inte för gemene man om man säger så. Men vi är ju Guds skapelse. Vi är ju Guds barn. Och det är han hela tiden, om vi tittar på exempelvis det som skedde då efter Israels öken, eller när de har kommit ut ur Egypten, så erbjöd han ju dem att bli präster. Och prästen ska ha en direkt relation med Fadern. Men de bara fegade ur det. Men han vill ju ha, vi har sagt att vi är kungar och präster, så det menar att vi ska ha den här relationen med honom. Så kärnan är att varje individ ska ha en personlig och nära relation med Fadern och Jesus genom den helige Ande. Här kommer hela treenigheten in. Så det är inte så lätt kanske att säga vad som är Fadern och vad som är Jesus och vad som är helige Ande. Men det är Gud det handlar om. Nästa sak här är då liksom, alltså det här är kärnan, det här är grunden. Och det är ju egentligen det som vi går ut när vi går ut och evangeliserar, så talar vi om att du som individ vill Gud ha en relation med. Det här är ju fantastiskt. Alltså han som har skapat allting, han vill ha en relation med dig. Han bryr sig om dig. Han bryr sig om vad du tycker, vad du tänker. Det är ju hur stort som helst då. Om vi tittar andra religioner, så man försöker blidka Gud på olika sätt. Man ska göra det. På samma sätt har vi ju faktiskt en sån trend inom kristenheten också. Att vi ska förtjäna att vara Guds barn. Ja, jag måste ju be lite mer. Jag måste fasta lite mer. Och så vidare. Ja, jag måste läsa Bibeln mer. Men det är inte alls vad det handlar om. Du är Guds barn. Det är nummer ett. Du duger. Börja där. Men förändringen som ska ske inom oss är inte beroende på vad vi ska prestera. För det är Guds gåva till oss att bli frälsta, att ta emot den helige Ande. Det är en gåva. En gåva gör man sig inte förtjänt av. Då är det ingen gåva längre, utan då är det lön. Eller hur? Så därför kan man inte säga att jag måste göra det och det och det och det och det, och det för att detta ska ske. Nej, det är en gåva. Men du har ett val att ta emot gåvan. Är ni med? Det är det handlar om. Va? Och det handlar också om den dopet, den helige Ande. Att vi har ett val att ta emot dopet. Det handlar inte om att du ska prestera massa för det. Nej. Du har ett val. Säg, Herre, jag vill ha den helige Ande. Jag vill ha dopet, den helige Ande. Utan det här är, och det är alltså återigen en gåva som inte är beroende av din prestation. Utan en äkta längtan. Vårt största fokus måste vara relationen med Gud. Familjen kan man sätta väldigt högt. Man kan sätta kyrkan, man kan sätta jobbet väldigt högt. Men relationen med Gud är nummer ett. Jag brukar säga att för att få ett lyckligt äktenskap så behöver båda ha en fungerande relation med Jesus. Det är mycket. Ger du inte den relationen med Jesus tillräcklig tid, så kommer du kanske få problem. Men ger du honom tid, så kommer du inte få problem. För det är det handlar om. Va? Och det är samma sak. Det är många, du måste gå till kyrkan. Nej. Det kan vara helt korrekt att vara hemma och gå ut med barnen och gunga med dem i lekparken istället för att gå till kyrkan. Det här, vad du ska göra, bestäms i relationen med Gud. Och vi måste utvecklas i den här relationen. Den är inte perfekt med oss.
Men det är i närheten av med Gud som du kan bearbeta den information eller det du har fått. Va? Man kan höra, det händer ibland, liksom, jag får höra saker, när jag möter människor, jag får höra saker som jag tycker låter, ja, det här vore jätteintressant, det här skulle jag jättegärna vilja vara med om eller hänga på. Men sen när jag kommer i stillheten inför Herren, så kan han visa, det lät väldigt intressant. Men om du tänker till lite grann där, så var det där kanske ett sätt att manipulera dig. Det var inte vad jag hade tänkt för, eller inte vad jag har tänkt för. Så det är viktigt att man inte bara liksom säger ja och amen till allting, utan man faktiskt tar det med sig, analyserar, lyssnar vad Herren säger. Och det är samma med det jag undervisar, att vi ska ta med det, analysera det tillsammans med Herren, och utifrån det bilda er en egen uppfattning. Och det är ju så här att idag har vi ett uttryck som vi alla är, att vara uppkopplad. Och det är faktiskt ett väldigt bra bild på hur vår relation med Gud ska vara. Vi ska vara ständigt uppkopplade. För att först när den här relationen med Gud fungerar på riktigt, det är först då vi verkligen kan börja agera också. För vi måste ha tryggheten i Gud. Vi får inte ha tryggheten i församlingen, vi får inte ha tryggheten i vår äkta hälft eller i någon annan. Utan tryggheten måste vi ha i relationen med Gud. Jag fick den här tanken också. Det gudomliga har blivit för mänskliga. Vi har alltså försökt göra det som Gud har tänkt, det som han har kallat för gudomligt. Men vi har istället gjort så här, ja, om du ber tillräckligt mycket, om du fastar tillräckligt mycket, om du gör det och det och det, alltså en mänsklig prestation som vi då tycker, ja, det där är gudomligt. Men det är inte alls gudomligt. Utan det gudomliga, det är ju vad den helige ande vill göra med dig i ditt liv. Ni vet ju det här, tron kommer av predikan, men det står ju inte så, tron kommer av hörande, men vi bygger tro. Tro byggs av hörande och hörande av Guds rema. Och det här innebär att när du möter en människa, du får ett tilltal till den här människan, du säger saker som du, wow, var kom de här orden ifrån? Men då är det Guds rema, det är Guds ord som talas ut genom dig in i en given situation som bygger tro både i dig och i den människan som talar till. Är det här? Så tro kommer av hörande, står det egentligen, med hörande av Guds rema. Och det här är så viktigt att vi tar till oss den helige andes dimension i det här. För utan en helig andes dimension så funkar det inte. Första Johannesbrevet har ju några väldigt intressanta verser. Det står, den som är född av Gud syndar inte. Då skulle jag säga så här, den som är ständigt uppkopplad syndar inte. Är ni med? För det handlar om att leva nära honom. Och ordet synd är ju, det handlar ju egentligen om att missa målet. Vi har rättighet att göra fel. Är ni med? Vi har rättighet att göra fel. Men om vi lever ständigt uppkopplade, så kommer vi upptäcka, åh, det där var inte så bra det jag sa eller det jag gjorde. Men jag är förlåt. Jag kan bara ta emot förlåtelse och gå vidare. Det här är så viktigt. För det är så lätt att hamna i den här fördömelsen. Och när vi går in i fördömelsen, vad händer då? Nej, du kan inte använda mig för jag är sån och sån och sån och sån. Nej, då kan man inte använda. Men okay, kan du säga, okej, jag gjorde fel, men Gud, använd mig då. Jag gör bättre nästa. Är ni med? Jag får ju höra här från flera av er hur Gud använder er i det dagliga, i det vardagliga, på de mest fantastiska sätt. Och det är underbart, att det är så vi vill se att vi som församling ska fungera.
Och i en perfekt uppkoppling, ja, det finns ju bara kärlek, fred och glädje. Det är ju liksom det som Gud ger oss, som Gud vill ge oss. Han kommer ju inte med en massa pekpinnar och ibland kan han ge oss lite jobbiga uppdrag, så kan det vara. Men det är ju för vårt eget bästa. Och allt handlar ju egentligen om att vi ska bli och verka som Jesus. Eller hur? Och vi kan inte ersätta Jesus med någonting annat. Vi kan inte ersätta Jesus och den personliga relationen med Bibeln. Vi kan inte ersätta det med genom att lyssna på undervisning från det och från det och från det och från det. Utan allt handlar om ditt personliga möte med honom. Och här är den helige ande som är. Jag kommer inte, jag ska bara beröra lite lätt här och församlingens roll i det här är. Församlingens roll är att hjälpa oss att utvecklas i den personliga relationen. Att göra de heliga fullkomliga, säger Paulus. Det är vår roll som församling att hjälpa varandra i vår utveckling, men att alltså det handlar om att vår relation med Gud ska fördjupas. Det är det som vi som församling ska hjälpa till med, och det innebär att vi ska hjälpa varandra, vi ska bära varandras bördor och så vidare, och vi ska hjälpa varandra in i de olika gåvorna, in i de olika funktionerna, och här finns det alltså väldigt mycket fantastiska saker. Men allt egentligen handlar ändå om att fördjupa din egen relation med Gud. Att du blir mer och mer uppkopplad. Du har lättare och lättare och lättare att höra hans röst. För det är det handlar om. För när vi är uppkopplade, då fungerar det. Amen. Amen. Kan vi stänga av det? Frågor.